Hörrni, idag så är vi här i Blocksbergen och jag tänkte att vi skulle dekorera och bygga musikrummet i den här videon. Så jag tycker att vi sätter igång. Så hörrni, ja, helt enkelt, här uppe tänkte jag att vi skulle bygga helt enkelt, ja. Så att, ja, jag har byggt lite så här väggar och sånt här inne. Jag vet inte riktigt om vi ska ha de här väggarna, men vi får se helt enkelt. Men här inne tänkte jag att vi kunde ha typ så här, där man spelar in ljudet och sånt. Och typ här ute kan man ha, där man klipper ljud och sånt. Så, jag tycker att vi går in i bygglaget här. Och så där så är vi inne här. Och nu så ska vi helt enkelt bygga på musikrummet. Så att jag tänker att vi kanske ska börja något simpelt här. Jag tänker att vi kan ha någon så här soffa typ här. Om man ska typ... säg som man kan spela in typ någon podcast eller något sånt. Så ska man kunna göra det här. För det ska man inte göra här inne, tänker jag. Men vi gör det här. Jag tänker också att vi kan ha soffa här inne också. Podcastsoffa typ. Inte för att jag vet vad en podcastsoffa är, men ja. Det ser väl ungefär ut så här, tänker jag mig. Och sen så behöver vi såklart belysning på det. Så då kör vi en klassisk sån här. För det är ju... Eller så kanske vi ska köra den där. Jo, hörni, vi kör den där. Och jag tänker, den kanske är lite fel färg till den här. Vi kör typ ungefär den kanske. Och en linen. Så vi kör typ kanske den. Sådär. Sådär tycker jag mig. Då måste vi ha såklart ett bord i det där. Vi skulle för sig också kunna göra så här, hörni. Jag ska visa hur man gör. Så om vi gör typ... Jag vet inte om det finns någon ihål eller sån. Nej, det finns inte. Men då får vi köra en dörr istället då. En ingång helt enkelt. Så vi kör ungefär den här. Och sen så får vi dra ut den. Går det inte att dra ut den mer? Okej, då får vi ta... Hoppas det finns någon annan. Här! Okej, exakt den här jag letade efter. Så där. Och... Kanske lite mer hit. Vi får köra nog så tror jag. Men det ska inte vara någon list så. Vi får köra en pelare här helt enkelt. För jag tänker helt... Jag tänker typ att vi ska ha en... ja, men en liten gardin typ här. Eller vad man säger. Vi skulle nog kunna göra så här istället. Sådär. Och sen så gör vi bara en liten gardin till det. Så vi kör en... vart ska jag? Det borde vara här. Och så kör vi någon sån här, tänker jag mig. Eller det kanske inte ligger på gardiner. Okej, jag tänker sån här, inte riktigt sånt som jag tänkte mig. Men ja, vi får köra det. Så att man kan stänga igen där. Och så blir det lite mysigt där. Men, oj, nu råkar jag ta den. Hörrni, jag tänker också att vi borde ha någon sån här bord här. Som man kan typ ställa lite, eller ta lite frukter eller något sånt. Så jag fixar det här. Ett bord här typ. Undrar om vi ska ha det här. Här skulle vi kunna ha det. Så om vi sätter den där. Och så ska vi sätta lite frukter och sånt där. Så att vi kan sätta en bok kanske. Vi ser lite någon sån här bok. Om man vill diskutera en bok eller något sånt. Sådär. Och sen en växt tänker jag att vi kan ha där. Så vi har typ någon så här. Ja, men sån här liten populär växt. Och sen kör vi en fruktskål. Sådär. Det där blir perfekt. Vi kör en så här klassisk växt bara. Så vi kör ungefär en sån. Där ja. Och då. Vi skulle kunna ha en liten. Så här. En liten hylla här eller någonting. Vart finns den? Det borde vara för här va? Ja, där är det. Vi kan ju ha en sån här hylla här. Vilket jag tror att vi kan ska ha. För den ser ju ganska bra ut där faktiskt. Hörrni, jag tänker att vi kör en sån här. För det är liksom lite dekoration så där. Och sen så tänkte jag också att vi skulle ha en sån här hylla här. En inte en sån typ en sån fast en sån tänkte jag mer.
Ja, det funkar. Vi kör så, hörni. Jag tror de flesta av dekorationerna ligger här uppe, så vi kör bara det då. Och så kan den vara vit istället. Sådär. För annars blir det så starkt. Men vi kör så. Och sen kör vi lite böcker här kan vi ha. Så. Jättefint. Vi kan köra en liten blomma här. Kanske inte just den blomman. En lite modern blomma kanske vi borde ha. Vi kan ha lite dokument här nere. Om man har något planerat, någon video in, så här planerat eller något, så kan man ta det här och lägga det här. Så där. Och så, just det. Vi skulle, ja, vi kan ha kortlek kanske. Kan man ha kortlek här? Vi har ju den här gillan också, så den skulle vi behöva utnyttja till något. Men jag vet inte vad. Det kanske räcker så här på den här hyllan. Vi har lite, vi kan ha någon sån här. Men det finns nog väl i glas där. Så där tänker jag mig. Så där, jättefint ja. Och så kan vi ha typ någon sån här också. Alltså det finns så mycket att dekorera. Sen ska vi ju dekorera det här stället också. Men det vet jag inte hur vi ska dekorera sådär. Vi kan nog lägga till det som en matta bara typ. Men jag tror det är det ja. Vi kan lägga till en matta här också. Så att vi lägger till någon skön liten matte sådär. Så. Perfekt hörni. Men då tror jag att den här är klar. Så den här lilla sidan här är klar. Och nu ska vi göra här inne helt enkelt. Så att jag tänker att vi kan börja med en matta. Så. Och sen här inne ska vi så självklart ha instrument. Så då ska vi sätta ut det. Det är ju... Så jag tänker en trumma. Tänker jag typ sådär. Kanske. Någon trumma sådär kanske tänker jag. Så att man sitter så. Och sen så. Och sen en elgitarr. Jag vet inte, piano. Oh, vad är det här? Det är nya instrument. Men jag tänker ett piano. Skulle man kunna ha. Här typ. Sådär. Och sen typ en gitarr här. Eller en sån då. Vanlig liten elgitarr. Eller vad det där nu är. Jag tror det här är en basgitarr. Tror jag, jag vet inte. Jag tror det här är i alla fall en elgitarr. Men, sådär. Det här ska vi ha nu. Vi ska ha en sån här kikare om ni vet. En där, en sån här. För det här är så här, det föreställer en mikrofon liksom. Så att ja, jag tänker, jag vet inte riktigt hur man har. Vi kör typ ungefär så där. Och sen så tänker jag att vi ska färga om den. Så vi kör ungefär något vad så här klassisk mikrofonstyle. Så och så. Så självklart så måste vi sätta den här. Annars kan man ju inte prata liksom. Så vi sätter den typ ungefär där. Så där hörni. Nu är det här klart. Här. Och jag tänker. Jag tror det här är klart också. Vi kanske behöver lite växter här. För att det får upp lite av naturligheten. Vi sätter en växt där också. Så. Så, och sen har vi lite mattor som går så här liksom. Det kan vi ha. Så vi har typ den en, typ där, där, där. Och sen sträcker vi ut dem. Så där, ja. Det där blir perfekt. Och där har vi det klart tror jag. Jag tror inte vi behöver så mycket mer här. Kanske en dator. Vi testar att lägga ut en dator här. Typ där hörni. Så kan man bara... Ja, jag vet inte. Man har lagt datorn där liksom. Och en liten klocka behöver vi såklart också. Sådär. Sådär, perfekt hörni. Nu har vi klart det och vi nöjer oss så här. Så då har vi det klart tänker jag. Jag tänker att vi kanske kan fixa här lite också. För jag tänkte att det skulle vara ett litet minivarusrum ungefär. Och sen så fixar vi till en soffa här. Jag tror det här är en gungstol, så vi kan sätta den typ där, tycker jag. Och sen en vanlig soffa där, helt enkelt. Vi kanske ska ha en gungstol typ här istället. Eller, jag vet faktiskt inte hur man... Varför man skulle ha en gungstol där. Okej, vi tar bort den. Först nu så kanske vi kan göra någon annan. Så där tänker jag mig. Och då behöver vi elektronik. En liten klassisk tv så här. Jag vill ju gärna ha den så stor som möjligt. Men jag tror det tyvärr inte går om vi ska ha så, tänker jag. Det blir väldigt tajt med väggen där. Men vi kör så. Så där får det bli. Så kör vi. Så. Då kan man ha en liten klocka här kanske. Så vi kör någon klocka där. Med
Där. Sådär. Och sen tänker jag att vi kopierar mattan dit. Och det här tv-bordet här. Tänker jag att vi kan ha... Ja, men... Det får vara lite den färgen. Men den så kanske. Och sen gör vi den här soffan lite modernare också. Så vi gör ungefär så, tänker jag. Perfekt, hörni. Och där har vi det. Jag tror inte vi behöver så mycket mer än så. Kanske tv-bord, vem vet. Jag tror vi lägger till det. Kör en sån bara. En liten cirkel så. Sen tar vi en fruktskål. En kaffekopp. Sådär. Och sen en planta. Eller vi kör plantan där istället. Så. Och sen kan vi ha lite papper. Och en TV-kontroll behöver vi såklart. Så där ja. Och där har vi det, hörni. Jag tror vi inte behöver så mycket mer sådär. Så att jag tror det är klart. Så där hörni, nu börjar det regna och vi går in i vårat hus. Hallen här kommer jag fixa sen. Jag tror jag kommer fixa allt det här rummet, alltså gästrummet och ja, vardagsrummet och utsidan sen i inte en video, men ni kommer helt enkelt få se resultatet sen i någon annan video. Kanske när vi pyntar för jul. Men nu ska vi kolla på vad vi har gjort. Och då har vi gjort de här sakerna här. Det har inte kommit någon ny kanal. Vilket jag vill att det ska komma. Men jag tycker det är ett varsrum. Eller ett litet varsrum. För här ska ju vara andra varsrum. Men vi kollar här. Och jag tycker att det ser riktigt bra ut. Och nu ser ni vad jag menar. Att man har lite stängt där. Man kan också ha öppet. Men jag vill ha stängt. Och så kan man gå in här. Stänga den. Och spela lite trummor här. Och då har man ljudet där. Och jag satt upp såna här isolering. Jag vet inte vad det heter. Men det är någon så här isoleringsljud. Så där. Och det är det man... vill liksom. Jag tänker att vi stänger den här datorn för lite mer dekoration. Där. Och då sitter man... Oj. Vad hänt? Nej. Kolla hörni. Vi sitter i den här. Okej. Det gör inte så mycket. Men det är helt enkelt hörni. Så om ni gillar den här videon och vill se mer av Bloxburg här på kanalen. Så får ni gärna tumma upp den. Prenumerera så blir jag jätteglad. Så ses vi nästa gång. Hejdå.